Då är det Öland Boxing del 2 för januari 2020. Nej, det blir 2022. Det tyckte du var kul att jag sa 2020. Jag lever kvar i det förflutna. Ingen tjej som skrattar. Okej, jag har två påsar här. Två påsar. Man får ju gratis påsar när man beställer öl. Så det är ingen plastpåseskatt för min del. Det är skönt. Det slipper jag. Okej, vi kan börja med de roligaste ölen som jag har och de dyraste. Och det är Verdant öl. De kostar till helvete mycket. Det är nästan som att man köper från glasbanken. Verdant är ju från USA. De gör bra öl och jag vill testa lite mer av deras öl för de är goda. De kostar typ 80 spänn styck, 89 någon av dem. Vi har en Verdant här som heter Random Rules. Random Rules från Verdant. Det innehåller Nelson Savoin, Citra och Enigma. Det låter jävligt gott alltså. En till Verdant. Den här heter Verdant Brewing. Och det är nummer 2. Och det är en West Coast Mosaik. Alltså en West Coast som Verdant har gjort. Det måste vara amazing. Så oj oj oj. Och sen har vi nummer 1:an också. Simcoe. Från Verdant. Och det är också en West Coast. Och Simcoe är inte min favorit. Men jag måste ju för fan testa det med Verdant. Så att det blir liksom. Det blir rätt. Om jag gör sådär. Har vi en till Verdant. Det här är en Sunrise. Sunrise / Sunset. Och det är en Verdant tillsammans med Boneface och Hop Revolution. Jag vet inte vad. Det är i alla fall en del bryggerier och kanske någon som säljer hops. Sen har jag köpt en sån här till. För den var så jävla god. Bara för att ha den i kylskåpet så jag kan mumsa på den. Dubbla bomba. Okej. Ska vi se hur det ser ut i kameran då. Få allting med här nu. Ja, ta fram dem så här kanske. Allting plats där nu. Jajamän, jag får plats där. Då fortsätter vi. Det är inte så många. Det där var bara 5 stycken. Men bara de här 5 plus den här. Den gick på typ 400 spänn. Så de är dyra. Och det är Systembolaget också. Okej, okay, tar vi nästa. Det har vi en 2-öl ser ut som. First Frontier. En West Coast. Och West Coast, det är verkligen min favoritstil. Utöver alla ölstilar, West Coast. Och sen New England. Och sen så kanske belgiska stiler. Strong Ales, belgiska ipor, belgiska sorter av öl. Det är nice. Så det här är en First Frontier från 2 Öl. Vi har en Starfish från Ten Hands Brewing från Karlstad. En Starfish, det är en dipa. En hazy deepa på 8%. De är bra. Jag tycker om Ten Hands Brewing. De gör bra öl. Vad har vi mer i vår gottepåse? Godispåsen. 2 feta grisar. Kort och gott. New England. Man ska inte underskatta 2 feta grisar. De kan göra goda grejer. De är bra på att göra belgiska saker. Men även sånt här. Jag tycker om att testa lite nytt sådär. Då har vi B-biblioteket, såklart. B-biblioteket gör ju så jävla bra öl. Det här är en New England Hazy IPA. Såklart, säkert god. Ja. Ja. Och de här ölen gick att beställa. När fan kunde jag beställa dem? 4 januari tror jag. Så jag hämtade ut dem idag. Så det är 13 januari eller vad det är. 14, 13. Gamma Chiral. Och Gamma också, jättebra bryggeri. Från Danmark tror jag att det var. Gamma, Danmark. Och Gamma gör ju jättebra grejer tycker jag också. De gör mycket bra, som Duck Pond Brewing liksom. Gamma. Vad har vi mer i gottepåsen då? Ska vi kolla här i fiskdammen. Då har vi en Pine Ridge Brewery. The Glorious Gorilla Dubbel IPA. Som ni ser, jag har inga belgiska öl idag.
Utan det här är bara hazy och New England, West Coast. Uff, jag har längtat efter West Coast. Nu har jag druckit så mycket belgare, jag blir så här, jag behöver West Coast. Och sen så såklart har vi någon fronting från Stigbergs här. Och det är också en West Coast Style American Pale Ale på 5,5%. Säkert jättegott i maten när den är på så här 5%, så är det jävligt gott. Och den heter Moon Tower. Stigberg är såklart jättebra bryggeri. En av mina favoritbryggerier. Och så har vi en Möllis till här. Möllis. Och det är en Möllis, Bobby och Chinook. Och jag tycker Möllis gör faktiskt god öl. Alltså riktigt god öl. Alltså det är ingen så här... ska säga, det här är så här... det här är så här vetenskapligt och hitta på massa skit med de här. Det är massa tricks, mycket experimentellt skit. Men alltså jag har märkt att Möllis är så här stabilt. Det är en öl. Du vet vad du får för typ av öl. Den är så här stabil, så här old school. De håller sig till stilen och det är gott, det är nice. Ja, det var alla mina öl. Vad tråkigt, inga mer bira. Jo, men jag har ju gjort del 1 också i januari. I början, jag finns en till då. Öl unboxing del 1 januari. Det här är öl unboxing del 2 januari 2022. Ja, men vi får se vilken jag börjar med. Jag tror att jag är sugen på någon av de här West Coastarna. Kanske någon Verdant eller någonting. Så vi får se vilken som dyker upp på nästa avsnitt. Så vi ses då. Tack för att ni tittade och välkommen åter. Hej då!